Strax utanför Riddarhyttan i Västmanlands Bergslagen, bland myr och moss och mäktiga skogar, ligger röda jorden. Folkets parken blev en plats för inte bara de politiska sammanhangen, utan det blev också en plats där man kunde samlas för underhållning. I juli 1915 tvingas sheriffen Charles McCoy ge sig av till Arboga för att arrestera självaste fredsdomaren. Hon jobbade också som någonting som kallas för kapiteljon. Och det är någonting som är helt unikt för Västerås. På den platsen där Ingelsbergs bruk ligger nu, där har man gjort järn ända sedan 1300-talet. Men det blev ett bruk först 1681. De var unga, mellan 20 och 25 år ungefär. De skulle vara friska och sunda, inte ha några underliggande sjukdomar. De förväntades vara i tjänst ungefär 20 år. I min hand så håller jag en liten järnbit som är 700 år gammal. Den är hittad här i Västmanland på en plats som kallas för Lapphyttan. Jätten kom vandrande från Dalarna och bar med sig en stor säck med sten på ryggen. Men det var ett hål i säcken, så medan han gick så rann det ut stenar som bildade en ås efter honom. När Sven Helin skulle sätta spaden i jorden för att jämna ut trädgården så såg han någonting som glimmade till där i jorden. Jag pillar loss korken ur flaskan och ser oxblåsan sakta, sakta fyllas med en gas.